Jo, när jag väl bestämde mig för att bli arkitekt så upptäckte jag för ett tag att jag var väldigt förtjust i just själva formgivningsdelen av yrket. Alltså jag är en väldigt formgivande arkitekt. Och ganska snart så insåg jag också att jag ville formge allt möjligt. Så inte bara själva husen utan också möbler, produkter och så småningom också stadsplaner. Så det är ungefär det vi gör på vår firma. Det heter Sandell Sandberg. Vi är sitter i Stockholm och vi är ungefär 55 medarbetare. Jag tycker det här är världens bästa yrke, som jag tror också Roger tycker. Vad vi gör dagligen som vi sysslar med stadsplanering så har vi två konkreta uppgifter just nu. Det ena är att vi deltar i den stad som egentligen är den modernaste staden i Sverige. Den heter Kiruna och ligger allra längst upp i Sverige. Den är helt beroende av LKAB, det statliga gruvbolaget. Och där har man bestämt att det finns massor med malmfyndigheter under stan där den ligger idag. Och de har bestämt att vi flyttar stan. Man flyttar alltså stan 3 kilometer. Och det märkliga är att, ni kan ju tänka om jag skulle ha en folkomröstning i Jakobstad. Nu flyttar vi stan 3 kilometer. Skulle ni rösta ja? Antagligen inte. Men det har man gjort i Kiruna. Det är för fullständig politisk enighet att det är klart att vi ska flytta stan. Och då har man alltså skapat en ny stad utifrån förutsättningar. Man har alltså lärt sig vad fungerar i den gamla stan, vad fungerar inte. Och det som fungerar i en ny stad, den har ungefär, Kiruna har ungefär 20 000 invånare. Alltså ungefär lika stor som den staden. Och då har man bestämt att man ska jobba med efter något som heter exploateringstal. Och då har jag läst på lite grann om Jakobstad. Vad har man för exploateringstal här när man bygger nytt? Jo, ni anger in i era, heter det detaljplan eller stadsplan? Detaljplan. Ungefär exploateringstal på 0,5-0,6. Det är ungefär det exploateringstal vi har. Tittar man på den mest populära stadsdelen i Stockholm, dit alla unga människor vill flytta, den heter Södermalm. Den har exploateringstal på 2,0. Tittar vi på Paris, 3,5. Vad tror du New York har? 5,0. Alltså det är ganska, när vi pratar om städer så måste vi tänka på att vi pratar väldigt mycket om täthet. Jakobstad har en täthet som egentligen inte alls är speciellt urban eller stadsmässig. Det är någonting annat. En ny stadsdel i Stockholm som heter Hammarby Sjöstad. Den är exploateringsstad 1,4. Fortfarande ganska långt från 0,5 till 0,6. Men det behöver inte betyda att det blir dåligt. Men det finns ju andra värden. Det är höjder och det är sådana saker. Jag fick en liten uppgift här när jag kom hit. Det var att jag skulle prata om torget. Som jag har observerat när jag varit här att torget är väldigt stort. Jag ska förklara varför det är så stort så småningom. Men för att hoppa tillbaka lite till min egen verksamhet. Så vi är väldigt goda, men det vi gör, det kommunicerar. Arkitektur kommunicerar. Ni kan titta på alla ni som sitter runt omkring er. Vad ni på er? Det kommunicerar någonting. Det här rummet kommunicerar någonting. Allting berättar om vad man vill. Vad man vill med byggnad eller vad man vill med stad. Eller vad man vill med som person. Det är väldigt viktigt. Och jag vet att Alvarado en gång i tiden tyckte att den här vasen, att den var inspirerad av grönländska mamelucken. Men jag är inte så säker på det, för jag tror inte att den här vasen hade kunnat komma till någon annanstans än i Skandinavien, med tanke på den finska insjön som vi ser där. Det är det som också är viktigt för oss skandinaviska arkitekter, de arkitekter som verkar här uppe i vår nord. Gräv där ni står, gör någonting av det ni har. När jag får utländska besökare så hämtar jag dem ibland på Arlanda, så åker vi förbi några stora röda ekonomibyggnader, sådana där lador som det finns gott om. Och de blir alldeles hänförda och säger, hur kommer det sig? Vad har ni för stadsarkitekter som tillåter de stora röda husen på landsbygden? För dem är det här något helt unikt. För oss är det ju här vardagsmat. Vi är vana med det här. Vi vet hur saker och ting ser ut. Men därför ska vi också göra någonting av. Vi ska göra någonting av den kultur som vi lever i. Och utveckla det till någonting eget. För då blir vi unika.
Och om vi då tittar på torget här i stan, så ser det ut så här en vanlig dag. Kanske inte just nu. Varför hade de här torgen den storlek de hade? Det här är inte unikt för Jakobstad. Det här är faktiskt ganska, man kan lära sig det här av också svenska småstäder. Varför blev torgen exakt de mått de hade? Jo, det fanns ett krav. Stadens regemente eller ett regemente som kommer på besök så att kunna ställa upp. Det här är inte Jakobstads torg, det här är för Vasatorg. Som ni säkert ser. Men det var faktiskt anledningen till att de här torgen fick de mått de hade. Egentligen ingen annan anledning. Därför så blev de då väldigt stora. För att ett regemente är ganska stort. Det kräver mycket utrymme. Ungefär 50 gånger 80 meter. Varför gjorde man rutnet städer helt plötsligt? Det fanns en massa anledningar till det. Det blev bränder i många. Det finns kända bränder i London 1660-tal. Där hela städer brann ner. Så tänkte man, nu måste vi bygga upp igen. Och hur gör vi då? Jo, vi kan inte ha de här trånga gränderna. Vi kan inte ha de här slingrande vägarna som man hade anlagt under medeltiden. Den medeltida staden, ett bra exempel är Visby, ni som har varit där. Det är en medeltidsstad. Och där så har man byggt ut efter helt andra förutsättningar. Efter naturen, gamla stigar som man egentligen hårdgjorde ytor på, gjorde gator utav. Men sen när man hade möjlighet att bygga nytt, då tänkte man att vi måste komma fram ordentligt med brandfordon. Vi måste kunna släcka våra bränder. Och då såg man de här gamla romerska legionärerna. Hur hade de organiserat? Jo, då gjorde man så här. Det här är alltså en romersk legion som har ställt upp med sina tält. Och det viktigaste tältet står i mitten, alltså det som då blev ett torg. Viktiga samlingspunkten. Hit kom man och fick sina order. Och här liksom samlas man för att få nyheter och så. Och det här blev ett system, alltså ett rutnätssystem. Och det här blev då förebild för stadsbyggare. New York är kanske det bästa exemplet på hur man bara härmade ett romerskt härläge och gjorde en stadsplan idag. Och det här ser vi, det här, så ser det också ut här. Det här är Sergels torg i Stockholm. Som utfördes av arkitekt David Helldén och en dansk konstnär och matematiker som heter Piet Hein som gjorde det här torget. Här så firar Sverige när man vinner hockey-VM med jämna mellanrum. Eller andra stora sådana här evenemang. Det finns massor, tiotusentals människor på det här torget. Hur stort är det här? Jo, ungefär som Jakobstads torg. Så att vill ni bjuda in Sverige och fira något hockeyguld så ryms vi. Till vänster där så ser ni Markusplatsen. Den har säkert många varit eller har sett bilder på. Det är ju ett gigantiskt torg. Det är sådär stort. Jakobstads torg där. Sergels torg. Ni ser den lilla böjen där. Och så ska jag då tala om ett torg när man i Sverige hade en omröstning om jag kommer med många svenska exempel för att jag verkar där. Så hade man då en omröstning. Vilket är det trevligaste torget i hela Sverige? Jo, Lilla torg i Malmö vann. Inte Stora torg, men Lilla torg. Det anses vara det trevligaste torget i hela Sverige. Och det har ju ni ser ju själva, litet, intimt torg. Ser ut sådär. Det är ett ganska tydligt definierat stadsrum. Och är också fyllt med tillfälliga restaurangtält. Alltså platser där man då kan gå och sätta sig och äta. Och det här ligger också, vilket också är väldigt viktigt i våra breddgrader. Det ligger i ett perfekt solläge.
Det är Lilla torg, det ser ut sådär i vardagsfall. Ni ser, vi har ju en liten annan stadsskala än vad vi gör här. Det är ju ett sju, nästan ett sjuvåningshus. 6,5 kanske man kan säga. Så det är, en liten annan skala, men det är i alla fall ett definierat torg och det är ganska litet att kontrollera. Jag tror ni börjar ana vad jag håller på och jacka in oss nu. Att torget här i stan är för stort. Ni har en annan, förutsättning här. Det är att torget lutar. Kan man göra någonting av det? Ja, i Siena så har man gjort ett torg med stor framgång som lutar. Så det behöver inte vara en nackdel att ett torg lutar. Här är marknadsplatsen igen, som vi inte kommer ihåg ungefär hur stort det var. Det här är då ett väldigt definierat stadsrum som rinner ut till höger där, om man rör sig runt hörnet där, så kommer man ut på Canal Grande. Och Canal Grande har vi kanske inte här, men det är i alla fall, jag vet, jag tänkte se det. Men om man då hoppar tillbaka lite grann till de här exploateringstalen som är faktiskt ganska intressanta. Så när man jobbar med dem, jag har varit inblandad i att göra en helt ny stad. Och då har vi utgått ifrån förutsättningen att det ska vara 25 000 invånare. Lite större än den stad där. Men det finns den här förutsättningen som en del av oss har varit inne på här. Det som händer ganska snart, kanske inom, vi kan säga, ta i lite grann, 20 års tid, det är att vi kommer att ha självkörande fordon. Och i en modern stad så är det så att 50% av all gemensam gatuyta, eller all gemensam yta, är ianspråktagen av bilar. 50%. Större städer ställer till och med mer, 60%. Och de här garagen som finns lite överallt, framförallt i de stora städerna, de kommer inte längre vara nödvändiga, de kommer inte behövas. Alltså finns det ganska mycket yta att exploatera och göra annat av. Men jag har ritat in en liten röd figur här. Jag tänkte att det här torget skulle man kunna minska lite grann med behålla gatustrukturen, alltså Storgatan, där som går i nord-sydlig riktning. Och skapa en torgmiljö som kanske då blir ett sorts lilla torg. Och som då har en västersol och kvällssol och eftermiddagssol. Alltså som egentligen har alla förutsättningar att bli ganska solbelyst. Och vad är det som fungerar idag? Jo, det som fungerar kommersiellt idag, det är mat och restauranger. I Stockholm fanns det 1981 250 restauranger med fullständiga rättigheter, alltså 250. Idag finns det 3000. Så det är restaurang och mat, har den utvecklingen, och den kommer att komma dit, och bara att den kommer stanna av där, men den kommer att komma överallt. Och kanske med lite eftersläp, men den kommer förr eller senare. Och därför så tänkte jag som ett förslag på ett innehåll, kanske den här frågan om en salhall skulle kunna etablera sina positioner. Och det behöver inte vara så dyr byggnad, det kan vara ganska enkelt. Men se till att det blir någonting. Att det blir någonting, man bygger kanske i trä. Man ser till att det är en byggnad som låter tala om sig. Som vinner de här priserna. Så att stan blir känd för att få lite trevliga arkitekturpriser och sånt där. Men, och den här ytan då, mot väster, den skulle man också kunna kanske hårdgöra på ett annat sätt. Och det blev inte bara en salarm, utan vad jag tänkte, det här är en ganska snabb åtgärd. Det skulle vara ganska enkelt att prova på det här. Och till stadens styrande så vet jag att den här, det finns i Stockholm, så finns något som heter Östermalms salhall. Det här har man hållit på att renovera ett antal år. Och då har man gjort en tillfällig byggnad på Östermalms torg, som har blivit otroligt populär och väldigt stilig byggnad också.
Vi gjorde en konstruktion som gör att man kan plocka ner den ganska enkelt. Och den byggnaden är till salu. Så om vi har en bit av Östermalmstorg så kan vi ordna saken. Men ja, jag tror att jag brukar säga i Sverige så är har ju urbaniteten gått ganska snabbt. Speciellt i de här i större städerna som Stockholm, Göteborg egentligen och lite Malmö. Men i nästa svep så kommer det småstaden, alltså den svenska småstaden. Det är framtidens vinnare. Varför då? Jo, för att där finns egentligen alla urbana kvaliteter som man söker. Det finns en närhet. Det finns och det att lämna på förskolor och att hämta någon till sjuk. Det går väldigt snabbt. Jobbar du i Stockholm norr om stan och ska hämta någon som bor i södra stan så får du räkna att sitta i en och en halv timme. Det behöver man aldrig göra här. Och därför så tror jag att det inte bara på grund av det, utan det finns kvalitet. Det finns kvalitet som den lilla staden har. Den lilla staden var ju otroligt populär på förra sekelskiftet. Då blomstrade små städer. Det fanns ett rikt kulturutbud. Det fanns stadshotell och det fanns allt möjligt som fungerade. Det här är jag helt övertygad om att kunna komma tillbaka. Och då är städer som den här i vinnarposition. Så vi behöver inte vara rädda för att det kommer att det går dåligt för nästa år. Men då bara när jag nu står här om 20 år så har det gått jättebra. Och det kommer finnas trevliga butiker och det kommer pulserande liv och torget kommer vara proppfullt. Men den nya salen, alla kommer att springa folk ut och in och det kanske till och med blir kulturmärkt, vem vet. Men ja, det var ungefär mitt enkla budskap. Förminska torget och bygg något kul. Och se till att det blir riktigt, riktigt bra. Så tack för mig.